våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Stockholm, Uppsala. Den här mannen ska snart brista ut i en sång. Han heter Per Södermark och är generaldirektör i Statskontoret. Han har just varit med om en historisk händelse, nämligen den högtidliga invigningen av aktiebolaget Radiotjänst, vars styrelseordförande han också är. Och så ber jag att få avsluta denna första hälsning till radiolyssnarna med att sjunga den svenska nationalsången. Du gamla, du fria, du fjällhöga norr, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig denaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina Det var härifrån, från studion på Malmskillnadsgatan i Stockholm, som programmen sändes ut. Allt gick direkt, också när man sände från kyrkor, teatrar, danssalonger eller från idrottsevenemang. Det första radioreportaget sändes bara ett par månader efter starten. Det var Sven Järring som i direktsändning refererade Vasaloppet och skidåkarnas ankomst till Mora. Sven Järring skulle bli den som mer än någon annan i decennier kom att personifiera radion. Det är också Järring som hörs i den allra äldsta inspelning som finns bevarad i radions arkiv. Strax kastar sig Björk fram, men så går Johannesson upp och leder in i kurvan. Fältet går i ganska lugn fart, men Björk ligger avvaktande tätt efter ledaren och går fram just vid utgången av kurvan. Leder fältet på nytt. Långsidan mot Sofiavägen. Björk leder i god fart nu. Går med långa, vackra steg. Efter honom följer en norrman, Reutersvärd och den andra norrmannen. Sven Järring och de andra hallåmännen blev snart lyssnarnas kelgrisar. Stockholm, programmet imorgon. Klockan 7.15, gymnastik och därefter morgonandakt. Mellan klockan 1 och 1.30, ett skolradioföredrag av filosofilicensiat Ivan Bolin talar över ämnet och snöten till margarinet. Vi hänvisar till skolradiohäftet nummer 14. Klockan 3.15 utsändar vi förhandlingarna från Sveriges religiösa reformförbunds religionsvetenskapliga kongress i riksdagshuset. Klockan 5.20 väderleksrapporten och därefter grammofonmusik till klockan 6. Klockan 6 uppläsning av Gunnar Olsson som läser en historia om djur. En vanlig dag på 30-talet förekom det tre olika föredrag. Docenter, professorer, folkbildare, litteratur och riksdagskrönikörer föreläste i alla möjliga ämnen. Få av dem var kvinnor. Somliga av dem blev via eten publikens stora favoriter. Vi hyste emellertid allesammans förhoppningar att vi skulle lyckas ta sig fram till huvudlägret. Flera gånger var de nära att förgås av hunger, men i sista stund nådde de sina depåer som de hade utlagda längs återvägen. Men efter några veckor började en av de fyra åts att få svåra smärtor i benen av frostskador. De andra började också bli frostskadade. Det gick allt sämre framåt och en månad sedan de lämnade poolen började Evans visa tecken till vansinne. Teaterföreställningar hörde tidigt till de omhuldade programområdena. Inte minst gällde det klassisk teater. Men om jag lämnat utan grav på marken min broders son,
det skulle grämt mig djupt. Inför det andra är jag känslolös. Och kallar du mitt handlingssätt för dårskap, beter du dig som dårars like själv. Styvsinnet har hon ärvt från Oidipus. Hon vet ej hur man viker för en fara. Den ande som är stram till överdrift böjer man lättast. Härdar du för hårt ett stycke stål i elden blir det sprött. I bitar får du se det springa sönder. Slipar i fräckhet var hon sannoliken då hon idag mot min förordning bröt. En andra fräckhet är att efteråt stoltsera mig och le åt sin bravad. Tidigt insåg Radiotjänst att barnen var en viktig lyssnargrupp. Barnens brevlåda med farbror Sven startade redan första året och levde vidare i 47 år. Här sitter vi några stycken kring en mikrofon i ett ganska litet rum. Och så är ni tusental och åter tusental över hela Norden som hör på oss. Anna-Stina, kom då. Anna-Stina Hoffgren är 9 år och hon sjunger en vaggvisa som är ganska gammal. Det är mormors mors vaggvisa. Anna-Stinas mormors mor hörde den när hon var liten. Vem har du lärt den av, Anna-Stina? Mamma. Nu ska du sjunga den. Tidigt med solen jag följer min jobb ifrån byn. Sjunger min psalm och små fåglarna spelar i sky. Tonerna ljuda i skogen. Det är en gammal vacker visa, Anna-Stina. Ja. Riktigt vacker är den. Radion skulle upplysa och underhålla vad det bestämt. Men vad var egentligen underhållning? Att dragspelsmusiken gillades av en majoritet lyssnare, det visste man. För andra var dragspelet ett hatobjekt som inte borde få höras i radio. Högmässor, gudstjänster och andakter var stående inslag från radions tidigaste barndom. Omtanken om svenskens kroppsliga hälsa tog sig tidigt uttryck i den dagliga morgongymnastiken. Det är bra. Vi ställer upp ungefär en halv meter från sänggaveln eller något sånt. Lämpligt stöd där vi kan fatta med händerna sedan. Och giv! Lite bättre upp med nacken, får se. Så där, så andas vi med bröstet och med magen. Det är ganska bra. Och fattar vi tag med händerna i stödet. Lyftar oss mot det och ett steg bakåt, marsch. Då får vi fötterna parallellställda också. Och på två, hev. I en kraftig lyftning framåt, fram med gömskarna en aning mera. Just precis. Vänster knä uppåt, böj. Politik i radion var en känslig fråga. För första valdebatten krävdes ett särskilt tillstånd av regeringen. Inläggen måste vara skrivna i förväg. Ja, jag ska börja med ett ord till herr Österström. Jag tror det är alldeles onödigt att uppmana socialdemokraterna att förstå att en arbetslöshetsförsäkring inte klarar hela arbetslöshetsfrågan. En viktig händelse i radiohistorien inträffade när det blev möjligt att med hjälp av en inspelningsbil ge sig ut på långväga reportageresor. Världsutställningen i Paris 1937 var målet för en sån resa. Många är de klassiska reportage som tillkommit med hjälp av den specialinredda svarta Volvon A10-461. ...1937 lastades Volvon ombord på en atlantångare med destination Förenta staterna. Sven Jerring fick uppdraget att skildra svensk-amerikanska emigrantöden. Jerrings första Amerikaresa tilldrog sig stor uppmärksamhet. Ni vet ju att i Amerika är alla folk företrädda.
Står man ett gathörn i en amerikansk stad så ser man på en minut representanter för alla jordens länder. Där kommer svarta nigrer förstås. De grinar med hela ansiktet. Ögonvitorna lyser och deras granna tänder. Där kommer livliga italienare och fransmän. Där kommer ständigt diskuterande ryssar. Där kommer lugna engelsmän och irländare. Där kommer tyskar som marscherar i takt. Och där kommer en hel del folk som man känner sig på något sätt i släkt med. Man tycker det ser så svenska ut. Och det kan mycket väl vara att om man tar emot till sig och talar till dem så svarar de på svenska. Den mest omfattande och omdiskuterade reportageresan dittills företogs året före andra världskriget av författaren Lubbe Nordström. I ett antal program kritiserade han bostadsförhållandena på den svenska landsbygden. Begreppet Lortsverige myntades. Programmen blev en allvarlig väckarklocka för myndigheterna. Men Lubbe upptäckte inte bara hygieniska missförhållanden. Men då kommer vi in på en förfärlig brännande fråga, det är det. Att denna understödsanda, den har ju till stor del skapats utav den nuvarande demokratiska samhällsskicket, så att säga. Ja, inte utav det som, inte tror jag det, utan de har skapats utav den marxistiska andan. Att det allmänna, organisationen, staten, ja, ska göra allt och individen ska vara passiv. Ja, den ska bara hjälpas. Ja. Nå, men det har ju blivit väldigt plåstrande på det viset med folkmaterialet, och vad ska det leda till? Ja, naturligtvis är det man gick... Medicinskt sett så plåstar man ju med avkomman och håller så många som möjligt vid liv. Och de är ju inte alltid prima liv, eller det prima krafter är de inte alltid. Nej. Och man genom att en massa tanter och sådana sociala plåstrar har kommit in, så sysslar man mer med det svaga, livsodugliga, med det kraftiga. De får bära skatterna och får sällan någon hjälp. Det stämmer precis. Och det har varit en genomgående synpunkt hos alla de läkare jag träffat i hela Sverige. Att om den här andan ska fortsätta så är det en mycket, mycket stor risk för att vi ska få en stark generation i landet. Ett dåligt folkmaterial. Det får vi naturligtvis. För det här svaga, de fortplattar sig kraftigast, och det här kraftigast minst. Ja, det är just det. En sak bestämdes från början att radion inte själv skulle ha hand om. Nyhetsförmedlingen. Den skulle det pressägda TT, tidningarnas telegrambyrå, ha ensam rätt till. Kvällsnyheter från TT. Dödsdomen över tysk-amerikanen Hauptmann avkunnades i Flemington sedan juryn sammanträtt under 11 timmar. Juryn förklarade Hauptmann skyldig till mordet på Lindbergs baby, och Hauptmann dömdes till döden i den elektriska stolen. 5 omröstningar måste göras innan juryn kunde komma till enighet om sitt beslut. Alla jurymedlemmar verkade vid sitt inträde i rättssalen starkt upphetsade. Då utslaget avkunnats blev det en isande tystnad i rättssalen. Dagsnyheter från tidningarnas telegrambyrå. Ett sorgebudskap som väckt allmän förstämning, särskilt i Sverige och Belgien, har så som tidigare meddelats i radio idag ingått från Schweiz, i det drottning Astrid omkommit i en bilolycka där. Som inflytelserika delägare i Radiotjänst såg pressens representanter till att konkurrensen från det nya mediet hölls under kontroll. Ytterst utövades den kontrollen genom att TT-chefen också gjordes till chef för Radiotjänst. Sommaren 1938 utbröt den värsta folkstormen mot Radiotjänst dittills. En kvinna var orsaken. Tidningen Paris Midi innehåller ett telegram från Nissa, vari meddelas att en stor bil igår morse kulbiterade nära Lys-la-Croix-Haut. En omkring 30-årig man steg ur bilen, hejdade en buss som passerade och bad chauffören genast köra honom till Nissa. I sin brådska att komma iväg kvarglömde han på vägen 2 koffertar, vilka var försedda med beteckningen ärkehertig Otto av Habsburg, österrikiska huset. Radiotjänst? Ja, är det Radiotjänst? Ja, det är det.
Är du chefen där eller vem det är? Ja, han är inte här den här tiden tyvärr. Är det nog jag kan framföra det? Ja, han är, jag vill inte ha... Här har det kommit sådana här kvinnoröster här på dagsnyheterna här. Ja. Det är det enda som jag hör på. Ja. Och jag vill inte höra det vidare. Då kommer jag att sluta med licensen här. Ja, jag ska framföra det. Ja, säg till om det. Ja, okay. Ja, och med flera med bekanta som instämmer i det här. Jaha, jag ska... Vi vill inte höra någonting sånt. Nej. Sånt om karar är det väl inte. Nej, jag ska påpeka det. Ja, tack. Tack. Radiotjänst. Jo, är ni med fröken? Ja. Har ni inte annat än ett fruntimme som läser upp dagsnyheterna? Har ni ingen herre som kan göra det? Det finns det nog, tänker jag. Va? Jo, det finns det nog, säger jag. Ja, men vad är det för att ha en kärring i radion på? Ja, jag ska kämpa. Det är ju inte vad hon säger och suddar så. Snälla fröken, säg till att radiotjänst tar och kopplar av den här människan som talar i radio. Ja, det ska jag göra. Ja, gör det, för det här var något förfärligt. Det passar ju inte precis att en kvinna står och talar om krig och så vidare. Det är nog ohyggligt att höra på. Vi är en massa här som inte vill lyssna. Jag ska kämpa det. Tack. När Dagens Eko startade 1937 innebar det att Radiotjänst kunde sända inslag som hade en viss aktualitetsanknytning. Men fortfarande hade TT monopol på den rena nyhetsförmedlingen. Den bristfälliga egna bevakningen av nyhetshändelser gällde dock inte när kungliga evenemang inträffade. Då fanns radion på plats. Ett sådant tillfälle var Gustav den femtes 80-årsdag. Från morgon till kväll sändes program om och med kungen. Längs hela kortersvägen genom Stockholm fanns reportrar utplacerade för att berätta om hyllningarna till kungen. Folkkonung och fredskonung, här är ditt namn på folkets läppar. Församlade svenskar, ett fyrfaldigt leve för hans majestät konungen. Leve konungen! För att allt skulle klaffa tekniskt och tidsmässigt genomfördes dagen innan en repetition där en hästdroska med två damer från Radiotjänst i fick föreställa den kungliga landån. Inspelningen från den här övningen finns alltjämt bevarad. Och så här lät det när Sven Jerring refererade den påhittade kortegens ankomst till ett folktomt stadion. Det beror på att jag har så gott humör på morgonen. Ja. Nu öppnas portarna och in kommer hästdroskan. Nu, mitt herrskap som lyssnar på mig, nu är den stora momangen inne. Nu rullar hästdroskan in i stadion. Men det är ingen hästdroska, det är en gammal flakvagn. Och det är inga riktiga hästar, utan det är två gamla utkänta kameler som drar den här flakvagn in i stadion. Och det är ingen kusk i finande hög hatt och med viftande piska som sitter på kuskbocken. Utan det är en man i en fläckad och trasig abrall. Och mycket dåligt drar kamelerna den där flakvagnen. Kamelerna är alldeles förvirrade. Den högra kamelen vill gå åt vänster och den vänstra kamelen vill gå åt höger. Man undrar hur det hela ska avläpa. Det avläper inte. Så här lät det på riktigt. Nu är konungen i sin plats under den stora blomsterkronan. Fanorna reser sig igen, kavalleristerna rider ut. Börja nu. Under andra världskriget blev TT:s radiosändningar svenska folkets viktigaste informationskälla. De anonyma uppläsarna hade stor trovärdighet. Extra nyhetsutsändning från TT. England och Tyskland befinner sig sedan klockan 11 i krig med varandra. Sedan den tyska regeringen lämnat ett brittiskt ultimatum obesvarat. Förmiddagsnyheter från TT. Sovjetryska stridskrafter överskred i förmiddags på flera ställen den finska gränsen. Ryska flygplan har bombarderat olika platser, bland annat Helsingfors.
Eftermiddagsnyheter från TT. Situationen efter den tyska militäraktionen mot Danmark och Norge är för närvarande den att Danmark beslutar sig för att med protest böja sig för de tyska kraven. Situationen i Norge är mera oklar. Tyska trupper befinner sig i Oslo och evakueringen tycks ha avbrutits på order av den tyska militären. Extra nyhetsutsändning från TT. En sjökatastrof har under natten inträffat mellan Gotland och fastlandet. Gotlandsångaren Hansa har gått under på resa mellan Nynäshamn och Visby. En uppgift som anförtroddes radions egna medarbetare var att läsa upp alla återkommande myndighetsmeddelanden. Telegrafstyrelsen upprepar sin maning till allmänheten att undvika all onödig telefonering så att inte svårigheter uppstår för den nödvändiga telefontrafiken. Om denna maning att frivilligt inskränka telefoneringen inte efterföljs kan följden bli avstängande av sådana privattelefoner från vilka telefonering äger rum i mer än skälig omfattning. Radion fick också stå till tjänst med olika slags förmaningar som riktades till allmänheten. Men vad ska vi göra då? Hela svaret på den frågan ligger i orden. Tänk er för. En utländsk vetenskapsman ger rådet: låt bli att diskutera storleken av flygstyrkor och luftvärn. Låt bli att skryta med att den fientliga flygare som kommer i närheten av ert samhälle, han ska få ett varmt mottagande, för ni har lika många 37 mm bom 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 som det finns taggar på en igelkott. Låt bli att tala om att ni känner en tjusig styrman som ska gå till sjöss med ångaren Mary från Exham imorgon klockan 14. Här ges med andra ord råden. Om ni vet någonting, tänk efter om det verkligen behövs att ni talar om det för andra. Den 13 januari börjar en ny radioserie om försvarsvilja och försvarstro. Vi hoppas att dessa radiosamtal ska vara ägnade att ytterligare stärka den försvarsvilja och den tro på försvarets möjlighet som vi alla är besjälade av. Jag vill nu vädja till var och en att ge sin gåva till årets fältjulklapp. Mitt hopp är att ingen av dem som står på vakt ska bli utan sin julgåva. Ju för er julklappar sändas, desto bättre. Adressera era paket endast till fältjulklappen. Så skyddar posten och lotterna resten. En stor del av den manliga svenska befolkningen låg under beredskapsåren inkallade runt om i landet. Radion gjorde det enformiga soldatlivet lättare att uthärda. Utsändningen från olika militärkabaréer skulle få lyssnarna där hemma att förstå att soldatlivet också hade sina muntra sidor. God middag pojkar. Ge vakt. Han är vår lediga. Sitt ner. Vad är då marschgängarens uppgift? Tåhättans uppgift är att förhindra att foten förs för långt in vid kängans påtagande. Den är dessutom försedd med en viss styrnad för att i någon mån mildra stöten när man gör för fotgevär. Ett givet tema i underhållningsprogrammen var kristidens alla besvärligheter. Vad finns det till exempel för ljuspunkter nu med varmvattnet? Massor, Abraham, massor. Ja, att man inte behöver tvätta sig. Ja, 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 bara en sån sak, Abraham. Fast det påstås att man kan allt tvätta sig med kallt vatten också. Ja, det blir väl därefter. Nej då, det går riktigt bra det också. Lite sopa och en riktigt hård borste bara. Tänk på våra förfäder, Abraham. De var rena och snygga och prydliga. De hade inget varmvatten. En uppmärksammad insats i radiohistorien gjorde Gösta Knutsson när han introducerade frågesporten i radio efter amerikansk förebild. Ja, mina damer och herrar, jag önskar er välkomna
till denna allmänbildningstävling, den första i svensk radio. Och ni ska inte bli ledsen om ni inte kan svara på alla frågorna. Var istället glad över det nya som ni får lära er. Till lyssnarnas glädjeämnen hörde musikunderhållningen med radions egna orkestrar. God afton, mina damer och herrar. Vår första Folkstad ikväll heter I'm building up to an awful letdown. Möjligheterna att göra inspelningar var länge begränsade. Men med den otympliga stålbandsmaskinen gick det att spela in till exempel konserter och teaterpjäser och senare återutsända dem. Inspelning på lackskivor användes fortfarande i andra sammanhang. Ett sådant tillfälle var vid krigsslutet när de historiska nyheterna fångades upp från utländska radiostationer och förmedlades till de svenska lyssnarna. Den gången visade radion vad den förmådde som nyhetsmedium. Der Deutsche Rundfunk bringt eine ernste, wichtige Meldung für das deutsche Volk. Führerhauptquartier wird gemeldet, dass unser Führer Adolf Hitler heute Nachmittag in seinem Befehlsstand in der Reichskanzlei bis zum letzten Atemzuge gegen den Bolschewismus kämpfend für Deutschland gefallen ist. Serpentiner och vita lappar och sönderklippta pappersrullar dråsar ner över Kungsgatan. Från vartenda kontor sträcker sig hundratals människor ut. Alla jublar och är glada. Budet om segern har kommit. Ingen tänker just nu på arbetet på hundratals av Stockholms kontor. Aldrig har ett folk deltagit i annat folk glädje som just nu. Svenskars folk hyllar Norges folk. Freden hade kommit och tonen i radion började låta annorlunda. Nu blev det mera plats för ungdomsprogram, för underhållning och familjeprogram. God morgon, hör fåglar sjunga glatt. God morgon i kör. God morgon, kom du en sitt i natt. God morgon, förlåt att vi stör. Innan vi går ut i dagens jobb och springer skubb, sjunger vi en liten sång i våran frukostrum. God morgon, eten ska bära fram en hälsning. God morgon till dig. God morgon, god morgon, god morgon. Och välkomna. Som ni vet allesammans är det lördagskväll. Och det kvällen den för till familjen. Utav sex dagars knog så har pappa fått nog. Och har mamma sagt nej, ingen Disney mer för mig. Och om jag varit riktigt snäll får jag varje lördagskväll vara med en liten stund innan mötet med om lund. Och ikväll kommer pappa med min väck och peng. Det är kvällen den lördagskväll. På kort tid etablerade sig den unge Lennart Hyland som det stora dragplåstret i radions underhållningsprogram. Men Hyland var inte bara underhållare och sportreporter. Han kom också att förnya reportaget i radion. Bland annat genom att gå in i olika yrkesroller. Nu är
jag uppe i övningstornet här på Katarina. Jag tittar ner. Ser ett runt språngsegel. I mitten är det en röd fläck som säger att ta sikte på mig. Och runt om står 1, 2, 3, 6, 9, 10, 11, 12 karar och håller i det språngseglet ner i vilket jag ska hoppa. Alla vi som möjligen kan komma i den situationen att vi måste hoppa ner i ett språngsegel, vi vet inte alls hur det känns. Men låt oss då känna. Så här före känns det onekligen en smula bullersamt i hjärtrakten. Får se vad det kan bli. Jag tar med mig mikrofonen för säkerhets skull. Hoppa. Ja, hopp. Jaha. Här sitter jag nu. Mitt i språngseglet. Och alla mina nya kollegor skrattar lite grann åt mig. De har själva gått igenom den här skolan. Vad som ska betraktas som underhållning i radio har ständigt varit föremål för skilda uppfattningar. Särskilt gällde det när den här mannen för första gången drabbade lyssnarna. Andra bogus tycker att Hälsingland kan gärna föra. Ja. Jag menar, här är inte riktigt sån musik som bastar in på en stor tjock och svetig gubbe. Nej, det kan vara tre slag och takten, tre slag och takten. Jag håller på att dejsa, håller på att dejsa. Och därför har han komponerat denna lilla enkla specialitet. Jo, spelas utav var och en, jag till och med av mig, vad säger inte det? Om Johansson, huggle, biggle, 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 vangle, huggle, buggle, vans. Hej, honky, donky, donky, donk, tjus! Honky, donky, donky, donk, tjus! Honky, donky, donky, donk, tjus! Boom, swing i fjällets takt. Hej, honky, donky, donky, donk, tjus! Honky, donky, donky, donk, tjus! Boom! Detta är swing, det har Johansson sagt. Ja, ja, detta är swing, det har Johansson sagt. En långkörare i radion blev programmet 20 frågor med Astrid Lindgren, Kjell Stensson och Stig Järrel. Programledare var Per Martin Hamberg, mannen bakom många av radions stora succéer. Nu tycker jag vi tar det sista ordet. Det ser ut så här. Det är slutkyss. Slutkyss. Det är en abstraktion, mänskliga. Till alla människor. Ja, det är kanske mycket sagt, men... Till en liten vacker grupp. En liten vacker grupp kan man verkligen säga. Män eller kvinnor i den? Ja, varför antingen eller? Kvinnor? Nej, ett litet par. Mm. Och det här har med kärlek att göra? Ja, det har det. Och det är en behaglig abstraktion. Ja. Sex frågor. Och det har... Smekmånad eller någonting? Nej. Vi går det tidigare? En smekmånad? Ja. I förhållande till... Du, det är väl, om man nu tänker på den form där man brukar möta det här, så ligger det definitivt tidigare. Men det är så en alldeles speciell, jag försöker få in er på att det är en alldeles speciell sorts svärd som det här är aktuellt, det här begreppet. Är det inte här i Sverige alltså? Jo då. Över hela världen florerar detta. Jaha. Det är alltså oundvikligt nästan här. Är hela familjen inblandad i det här? Eller hela familjen? Gäller det bara dessa två? Är det bara de här två kontrahenterna som är där? Det är inte två på det stadiet, det är mycket viktigt. Men det blir snart flera. Om det här får ha sin gång. Ja, ja. Ser man detta, säger du, på särskilda ställen? Ja, just det. Oj, oj, oj. Då kan man gå ut och ställa sig och titta på när det är unga tur. Ja, du får sitta, kan jag tala om för dig, som regel. Om man sitter och tittar på 16 frågor. Om man sitter på särskilda lokaler och ser. Bra, har vi sagt det. Trodde jag. Då nykära tränger sig fram och utför någonting. Ja. Ja, just det. Det får man bevittna. Mm, det är märkligt, men det är sant. Före förlovningen går man och sätter sig på det finns nöjen som man inte har haft en aning om. Stig, det skulle förvåna mig oerhört om du inte har varit med om just det. Så du ska inte svära dig fri. Han var med sig på, eller han var med och var det någon som hade blivit påtittad? Han har blivit påtittad säkerligen. Har jag? Ja. Är det Men gäller det bara en viss grupp som undergår? Just det. Är det skådespelare? Ja, just det.
Just det, så nu börjar det närma sig. Du har bara en fråga kvar också. Slutkyss. Ja! Ett allt viktigare inslag i radioutbudet blev sportsändningarna. Men sportreportrarna var få till antalet, varför evenemang på avlägsna platser ibland fick bevakas av någon svensktalande lokal förmåga. Som när Sverige mötte Brasilien i VM-matchen i fotboll i Rio 1950. Vid mikrofonen den gången fanns facitchefen Gunnar Göransson, sedermera kallad Oj Oj Göransson. Nacka tacklar. Nacka tacklar. Och på bollen. Aj, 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 aj. Fyran. Fyran. Åttan springer fram och tar bollen. Åttan leker med Gerd. Aj, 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 alla leker. Nian. Nian utanför straffområdet. Åttan passar. Oj, oj, oj. Åh, mål. Mål i elvan. 7-1. Det skulle dröja ända till mitten av 50-talet innan radion fick en egen nyhetsredaktion värd namnet. Då kunde radion sända egna medarbetare till platser där de stora händelserna inträffade. Ungernkrisen 1956 är ett exempel. De långa livsmedelsköerna, rännstenarnas glasdrivor, de nedskjutna kraftledningarna, den regnblandade blodpölarna framför parlamentsbyggnaden, pansarbilarna och de tusentals beväpnade milismännen med sina armbindlar, sjukhusens röda korsflaggor och de av tanksens lerfötter och söndersärgade smutsiga gatorna och upprivna spårvägsskenorna. Det är det Budapest som möter en främling som hastigt rutschar in i stan. Stort genomslag fick program där radion fungerade som social väckarklocka. Ett sånt tillfälle var när författaren Ivar Lo-Johansson granskade förhållandena på svenska ålderdomshem. Jag skulle kunna berätta händelser för er från ålderdomshem som ni inte skulle tro på. Jag ska inskränka mig till ett enda exempel. Det är inte om hedentid jag här berättar. Det är från i år, från 1949. Vi gick högst upp i tredje våningen. I ett långsmalt rum till vänster i en korridor låg tre människor. Det var en förtätad bild av mänsklig blottställdhet inför livets svårhet. Vid ena vägen låg en 80-årig gumma i dödsarbetet. Hon stönade i ett. Mitt emot henne, i samma smala rum, låg en imbecill och skrattade för full hals. Den sinneslöa var 33 år men såg ut som 14. Närmast dörren låg en pensionär som virat lakan och filt om huvudet för att slippa höra stönandet och skratten. 10 år efter Ivar Lo-Johanssons skräckskildringar från ålderdomshemmen avslöjade Lis Asklund missförhållanden på Eugeniahemmet i Stockholm. Ett hem för barn med svåra handikapp. Och då blev det översköterskan arg och då... Och då fick han gå och lägga sig och ligga ett par dagar och sådär. Och så under tiden som han låg så här skulle vi ha utflykt. Vad fick han göra i sängen då? Ja, han fick väl inte göra någonting för vad. När det var någon som fick straffliga och så fick de inte ha en bok och läsa ens eller så. Myndigheterna protesterade häftigt mot programmet. Men Lis Asklund fick stöd av både radioledning och radionämnd. Radions rätt och skyldighet att granska och kritisera slogs fast. Vem eller vilka som skulle utöva kontrollen över etermedierna var frågan när chefredaktören Herbert Tingsten och författaren Vilhelm Moberg möttes i en debatt i riksdagshuset. Professor Tingsten var inte alldeles överens med Vilhelm Moberg. I synnerhet inte med vad denne hade att säga om Kunglig Majts utnämningar till radionämnden. Ja, det behöver man väl inte skämmas för att några personer faktiskt
är lite vettigare än andra på vissa punkter. Jag vill inte säga att jag är vettigare än någon annan människa. Men jag kan inte hjälpa att som chefredaktör måste jag utöva kontroll över vad som skrivs i tidningen. Sen kan man ju säga, och det får jag höra nästan dagligen, från irriterade personer som inte får sina saker tryckta, att jag är en idiot. Det är ju skönt att vi har kvar rätten att säga att dessa herrar är idioter. Men det måste väl... Anser alltså att Kungl. Majestät, de som utsätts av personer, besitter ett högre förstånd? Det går alltså inte att säga på detta allmänna sätt. En ohyggligt antidemokratisk åskådning att vissa personer möjligen kan ha större insikt än andra. Jag tycker det verkar som Moberg själv... Det var ju Kungl. Majestät. Det låter så mycket som personer som har hög insikt. Det är det jag menar. Nej, Kungl. Majestät har större insikt än vanliga medborgare när det gäller utse dessa personer. Ja, det vågar jag påstå. Det tror jag Moberg menar också. Skulle Moberg inte anse att han, om man utsåg dem, hade större kompetens än den vanliga medborgaren? I 30 år hade det funnits bara en radiokanal i Sverige. Men 1955 var det äntligen dags för ett nytt anrop över sändarnätet. Sveriges Radio, program 2. Program 2 kommer nu att invigas av radiochefen Olof Rydbeck. När Radiotjänst efter 30 år har möjlighet att börja med ett andra program så är det all anledning att fira detta som en stor händelse. Genom program 2 ökas lyssnarnas möjlighet till att välja program och det är det som efter mitt sätt att se saken är den stora och betydelsefulla vinsten. Det har utan tvekan varit mycket otillfredsställande. Både för lyssnarna och radiofolket. Att radion fått lov att söka tillfredsställa olika lyssnarintressen inom ramen för ett enda program, där trängseln mellan de olika inslagen varit mycket stor. Så vill jag på Radiotjänst vägnar hälsa våra lyssnare hjärtligt välkomna till Sveriges Radios nya program, program 2. Men snart var radion inte längre ensam herre i etern. Televisionen slog snabbt igenom och la beslag på familjens lördagskvällar. De som ännu inte hade någon tv, ja, de kunde ändå vara med på ett hörn genom att i radion lyssna till en reporter som berättade om vad som försiggick i tv. God afton och välkomna till Cirkus. Jag säger det på TV:s vägnar. Nils-Erik Bärens, Mats Renberg och Skön Maud tog emot till nya penningabataljer. Och nu närmast så ska vi följa med Ivar Björklind, 55-åringen, som kan det mesta om svensk arbetardikt. Erik Asklund, eller också Josef Källgren. Ja, herr Björklind, ni kanske vill bestämma er för ett svar. Erik Asklund, sa ni först. Ja, då bestämmer jag mig för Josef Källgren då. Ja, jag vill att domaren griper tar till orda. Det var inte rätt. Ja, herr Björklind. Det var faktiskt roligt att bli utslagen. Adjö med allihop. Adjö, Björklind. Det är nog inte sista gången vi ses, skulle jag tro. Tack för det. Ja, så var den tv-sagan all. Ungkaren Ivar Björklind fick en mycket varm sortiapplåd, blandad med besvikelsens suckar.
I en högre grad hamnade radion i televisionens skugga när de egna publiksuccéerna en efter en övertogs av tv-mediet. Den oöverträffade Lennart Hyland tog karusellen med sig till tv. Men radiolyssnarna blev ändå inte helt utan. Detta är radiovisionen. God afton. Vi är nu fjärde turen av karusellen. Den som sänds i både radio och tv. Kommentator i radio är Jörgen Sederberg. Och nu, Sonja. Ni lyssnar på Skånes Radio. Den första attacken mot monopolradion levererades från Öresund och piratradiofartyget Merkur. Britt Wadner riktade sina reklamsändningar till skåningarna. Ett av dragplåstren var Pekka Langer, populär underhållare också i Sveriges Radio. Vi går helt in för njutbar underhållning. Havgårds päls på Bergsgatan 8 i Malmö har allt ni kan drömma om i vackra pälsverk. Deras exklusiva pälsverk i närtsben, persian och ocelott är verkliga konsthantverk och modellerna är ett år före sin tid. När också stockholmarna utsattes för kommersiell radio från Radio Nord började saker hända. Riksdagen satte stopp för sändningarna med en ny lag. Men lyssnarna fick snart en ersättning i och med tillkomsten av Melodiradion i Sveriges Radios regi. Tage Danielsson blev chef för Melodiradion. Program, somliga snarlika de som förekommit i Radio Nord, kunde nu höras i Sveriges Radio. Ett populärt inslag blev Det ska vi fira, med födelsedagshälsningar förmedlade av kända artister. Radiolyssnandet fick en skjuts framåt i och med transistorapparaterna. De gjorde det möjligt att lyssna var som helst och när som helst. Nu fick också de unga lyssnarna en uppmärksamhet som aldrig förr. 10 i topp. 10 i topp. 400 ungdomar består alltså vår jättejury av, som vanligt. Och det är de som ska rösta, det vill säga trycka och trycka i dagens 10 i topptävling. Vi fortsätter med Who Put the Bump med The Viscounts. Sets my baby's heart out of the love. And every time we dance to... Genom den nya tidens krav förändrades mycket i radion, till exempel inom journalistiken. Makthavare av olika slag kunde inte längre räkna med att bli bemötta med samma underdånighet som tidigare. De som ogillade den nya tonen talade om skjutjärnsjournalistik. Hur trivdes herr Hedlund som inrikesminister på sin tid? Ja, det var slitsamt. Mycket slitsamt. Och det är trevligt vadå, samtidigt. Hur gick samarbetet med Socialdemokraterna? Det gick bra. Vilken ministerpost skulle ni vilja ha idag? Ingen.
i det här goda samarbetet med Socialdemokraterna, alltså att man går på samma ståndpunkt här, annars en god grund för koalitionsförhandlingar? Det har jag ingen aning om. Vi har inte resonerat om några koalitionsförhandlingar överhuvudtaget. Det har inte funnits någon anledning till det. Radion blev på 60-talet ett allt viktigare forum för åsikter och debatt. I programmet OBS gavs tidigt plats för inlägg om USA:s krigföring i Vietnam. Amerika har tillräckligt länge totalt förvrängt innebörden i begreppen frihet och demokrati, och bluffen går knappast längre. Om man bara hade ett halvt öga att se med kunde man ändå lätt upptäcka hur Amerika tillämpar begreppen frihet och demokrati genom att upphålla eller upprätta med våld eller ekonomiska påtryckningar fascistiska och ultrareaktionära regimer, militärdiktaturer och liknande från Spanien och Portugal till Formosa och Sydkorea, från Chombes Kongo och Farvars Sydafrika till flertalet stater i Latinamerika. Det är förhållanden som talar för sig själva och inte kan bestridas. Tvärs! Också radions ungdomsredaktion tog sig an den tidens politiska och kontroversiella frågor. Det radikala anslaget i programmet Tvärs blev allt för svårsmält för många lyssnare. Röda fanan ska mot seger gå. Leve socialismen, leve friheten. Vänstervridning och förtroendekris talades det mycket om åren kring 1970. Också i riksdagen vädrades missnöjet. Riksdagsman Tage Adolfsson hade en lista på medarbetare på Sveriges Radio som enligt honom var vänsterextremister och som därför borde förhindras att göra program. Liknande tongångar hördes från Britt Mogård. Risken med ett avtal av den typ vi nu har är att många producenter aningslöst rör sig på och ibland överskrider avtalets yttersta gränser. De tendenser till förhärligande av antidemokratiska ideologier, av brottslig verksamhet och andra diskuterade ting, som enligt nuvarande avtal inte kan hindras, kommer förr eller senare att medföra krav på en precisering av programreglerna, kanske rent av förhandscensur. En som redan 1930 råkade ut för ett censuringrepp var Carl Gerhard. Så här gick det till. Några rader i en satirisk kuplett fann radioledningen förgripliga och beordrade strykning. Carl Gerhard vägrade. Då det rörde sig om en direktsändning fann den blivande radiochefen Carl Anders Dymling ingen annan råd än att själv sätta sig i kontrollrummet för att därifrån störa ljudet när den misshagliga texten framfördes. Händelsen gav eko i pressen. På en grammofoninspelning framför Carl Gerhard kupletten ocensurerad. Huvudstaden liksom även Nora gladde sig när herrar Bonnier tog och köpte in det fyra stora för en ryslig massa monier. Och svenska folket sa det, nu ska växjonarens enkla blaska och en fläkt av gammal inkultur. Men herrarna har redan börjat snaska ut i bild och intervjuer. Nobile på ett pitaté med Malmgrens bästmö, god idé. Och mycket kom in på, men det inte fick jag råd som det på min. Här är gänget bakom programmet Mosebacke Monarki med bland andra Hasse Alfredsson, Tage Danielsson, Hatte Furehagen och Carl-Uno Sjöblom. Deras satiriska skrattspegel blev en mångårig radiosuccé. God afton kära lyssnare. Vi sitter här i Mosebacke Radion Studio 1 för att spela upp gamla program som vi har varit med om att göra i vår ungdom. Minns ni det här? Ja, god afton kära lyssnare. Vi sitter som vanligt samlade i gamla Studio 2 och några gamla radiomän och jag, och vi ska lyssna på gamla program. Minns ni det här? Ärade åhörare, vi har samlats här några mosebaskiska radiomän i Studio 3
Och vi sitter här kring sockerbiten för att minnas gamla program. Kommer ni ihåg det här? År 1958. Några symboliska spadtag och grunden läggs inte bara till ett växande radiohus i Stockholm utan också till en expansiv utbyggnad av hela programverksamheten. Idag, 75 år efter starten, sänder Public Service-radion över 4 rikstäckande kanaler, 2 specialkanaler och 25 lokalradiostationer. Nyhetssändningar förekommer 40 gånger om dagen, alla tider på dygnet. 1993 är året då Sveriges Radios monopolställning definitivt är förbi. På Auktionsverket i Stockholm säljer man ut radiofrekvenser. Allt i enlighet med den mediepolitik som kulturminister Birgit Friggebo drivit igenom. Den kommersiella radion skulle, påstods det, öka valfriheten, mångfalden och yttrandefriheten i etern. Hur det gick, ja det är en annan historia. 300 000, 325 också, 350, 350 000, 375, 400, 400. 400 000, 425 000, 450 000. 540, 560, 70, 80, 90, 500 000, 1 miljon kronor, 1 miljon, 1,2 miljoner, 1,3 miljoner, 1,3 miljoner, 2,2 miljoner, 2,3 miljoner. Med overturen till Väderlappen slutade radioorkestern sin konsert. Dirigent var Nils Grevelius. Klockan är på slaget 11 och vi önskar er godnatt och sov gott. Mer om radions historia finns att läsa i 2 nya böcker, Finrummet och lekstugan av Dag Nordmark och Stockholm Motala av Gunnar Halligberg.